skillnad från mig så kan ju en AI arbeta dygnet runt. Den är alltid lika alert och den gör precis samma specifika bedömning från gång till gång. Så att det här är ju någonting som AI verkligen hjälper oss med. Bilderna tas som vanligt här på röntgenavdelningen i Halmstad. Det är efteråt som den artificiella intelligensen AI börjar jobba. Programmet har lärt sig söka efter avvikelser som till exempel kan tyda på en blodpropp och signalera till läkaren att kolla extra. Och efter 2 års användning ser man nu tydliga tidsvinster. Vi blir bättre på att upptäcka blodproppar och om det då tidigare kunde gå dagar från att patienten utförde sin skiktröntgenundersökning tills att de fick sin diagnos och kunde starta behandling, så gör vi nu det här hos de allra flesta patienter. Att inom en timme så står de på en specialistmottagning eller akutmottagningen från det att deras skiktröntgenundersökning var utförd.